1970. Jag minns det som igår. Vi flyttade till Stockholm. Jag var 16 år. Örat intill radion. Med progressiv musik. Mamma sa, gå ut på stan. Du som gillar politik. Jag satte mig på hojen till rim och rotation. Jag ropar bilfritt sitte i en hundrahövdad cykeldemonstration. Inne på Moderna, där satt vi rad vid rad. I stormöte på golvet för Alternativ Stad. Jag klättrade i almar. De ville hugga ner. På stadshuset satt Almar. Han kunde inget mer. På Bryggargatan 8, där satt vi och drack te. En del var anarkister och andra SKP. En kille han var ärrare. En tjej hon var trotskist. Jag granskade dem alla. Gick sen med i Förbundet Kommunist. USA-imperialismen fick oss att bli fler. Fler som kunde jubla när bombplanen sköts ner. Det satsades på kärnkraft. Det var inte våran grej. Vi ställde oss på torgen och ropa, rösta nej. Vi kämpar för besinning, långt från revolution. Mot ike och tillväxt, med ständig jakt på vinst och expansion. Ridån har fallit. Det var nog lika bra. Det finns så mycket ondska utanför USA. Förlusterna är många, men segrar finns det med. Apartheid är borta och Trump och Pinochet. Bögarna är fria. Inställningen har svängt. Särgels torg är bilfritt och Barsebäck är stängt. Var schyssta mot varandra nu då. Det blir mitt sista ord. Bekämpa kapitalet och värna våran stackars enda jord.